Vad är ett år? Tid. En resa. Oj, oj, oj! Du får inte välta, Lily. Ett varv runt en stjärna. Jag har 38 år bakom mig. Förhoppningsvis fler än så framför mig. Det är inte alltid jag känner så. Det här är säsonger. En musikalisk resa genom en färglös tillvaro.